français. Träff genomslag. Fienden träffad. Bra skada. Träff, god verkan. Granaten studsade. Träff, genomslag. Fienden träffad. Vi slog igenom pansaret. Vi slog rakt igenom pansaret. Den gick igenom pansaret. Träffad. Vår signalist är träffad. Det är dålig räckvidd. Vi slog rakt igenom pansaret. Träff genomslag. Vi slog rakt igenom pansaret. Målet utslaget. Nästa. Yeah.